26. Ekvationen från cirkel med medelpunkt i origo med radien 1, det är x kvadrat plus y kvadrat lika med 1. Ekvationen från ellips med medelpunkt i origo och som skär axlarna i plus minus a, 0 och 0, plus minus b är på motsvarande sätt x dividerat med a i kvadrat plus y dividerat med b i kvadrat lika med 1. När en sådan ellips roterar runt x-axeln så får man en ellipsoid. I rugby används en boll som har formen av en ellipsoid. En typ av boll som är godkänd för rugbymatcher har det mått som anges i figuren nedan. Så det är 19 och 29 höjd och bredd. Bestäm volymen av denna boll. Så vi får helt enkelt göra en volymintegral och ställa upp en volymintegral med rotation runt x-axeln. Och om vi utnyttjar den figuren som finns här så lägger in lite axlar med den här ellipsen i origo. Så skulle ju koordinaterna vara, här får vi punkten A, här borta får vi minus A, här uppe har vi B och här nere har vi minus B. Och rotation runt x-axeln ur formelsamlingen så hittar vi att volymen för en sådan rotationskropp, den är integral pi y kvadrat dx. Så det är det vi behöver beräkna för att lösa den här uppgiften. Och hur ser gränserna ut? Ja, eftersom bollen eller rugbybollen är placerad i origo så kommer ju gränserna att gå från minus a till a. Och det kommer ju vara minus 14,5, så vi kan skriva in det här. Det kommer vara minus 14,5 till positivt 14,5. Och sen så får vi då lösa ut y kvadrat ur den här ellipsformeln. Inte ellipsoid, ellipsformen. Vi kan göra det här. Så vi har x kvadrat dividerat med a kvadrat plus y kvadrat dividerat med b kvadrat. Ska vi lika med 1. Och vi är intresserade av att lösa ut y kvadrat. Och det kommer ju då bli, vi gör det i steg här. Så vi får att y kvadrat dividerat med b kvadrat är ju 1 minus x kvadrat dividerat med a kvadrat. Och sen så multiplicerar vi båda sidor med b kvadrat. Det betyder att vi får att y kvadrat, kan vi göra en liten sån medförpil här. Medför att b kvadrat, det är lika med, nej förlåt, y kvadrat är lika med b kvadrat minus b kvadrat genom a kvadrat multiplicerat med x kvadrat. Och det är det vi ska integrera då. Det här är y kvadrat. Så vi kommer få en integral. Pi kan vi ha utanför. Sen integral från minus 14,5 till 14,5. Och sen så har vi det här. B i kvadrat minus B kvadrat genom A kvadrat. Utsatt med X i kvadrat med avseende på X. Och vi har ju också värden på de här konstanterna A och B. Så, och det, jag tycker att det här ska vi ju naturligtvis använda i GeoGebra för att lösa. Så vi tar och fullföljer den här. Det här ska vi stoppa in i GeoGebra alldeles strax. Jag bara ersätter med de siffror som vi faktiskt har. Vi kan ju bryta ut b i kvadrat. Och b är ju 9,5. 9,5 i kvadrat. 1 minus x kvadrat dividerat med a i kvadrat. A var 14,5 i kvadrat. Med avseende på x. Det här ska vi lösa. Det här blir den sökta volymen. Så vi hoppar över till GeoGebra och löser detta. Okej, så vi kallar på integrationsverktyget. Vi behöver inte gå till CAS här heller, det spelar ingen roll. Integration, och vi ska ha funktion från x-värde till x-värde. Så den tar vi. Och funktionen, då får vi knappa in den. Den var ju då pi, multiplicerat med 9,5 i kvadrat, ner med den pil. Och sen parentes 1 minus x upphöjt till 2, pil fram, dividerat med, och här var det 14,5 i kvadrat. Och sen får vi stega oss bort dit från minus 14,5 till plus 14,5. Och där har vi svaret. Så 5481 kubikcentimeter är detta, för att de här siffrorna vi har är uttryckta i centimeter, så då kommer volymen bli i kubikcentimeter.
Vill vi ha enheten i kubikdecimeter, ja, då får vi dividera med 1000. Därför att i en kub med sidlängden 1 decimeter så är det ju 10 centimeter. Det vill säga 10 gånger 10 gånger 10. Det blir 1000 kubikcentimeter på varje kubikdecimeter. Och en kubikdecimeter är ju också en liter. Så tillbaka här så får vi vårt svar med hjälp av GeoGebra. GeoGebra. Till 5500 kubikcentimeter. Eller om ni så vill 5,5 liter. Och här skulle man ju kanske kunna tillägga att vi använder int-verktyget i GeoGebra. Har ni redovisat den här integralen så som vi har gjort här nu, så tycker jag att det är i kombination med en rad, att man, vilket verktyg man använder, då är det helt okej.